Hallå, hallå. Det hörs bra här bak. Ja, härligt. Ja, Alexandra heter jag, som sagt. Och som Ulla sa tidigare så kommer jag göra så att jag kör en del först. Sen kommer jag ha en paus på kanske 5-7 minuter. Så man kan ta lite vatten och frukt och grejer sådär. Ja, nej men jättevälkomna. Kul att se så många här. Nu kör vi. Det här är jag, 17 år. Levde ett väldigt vanligt liv. Gick första året på gymnasiet. Var en framgångsrik hoppryttare. Levde ett ganska aktivt liv i övrigt. Dansade, tränade. Men vad jag inte visste var att mitt liv snart skulle ta en helt ny vändning. Allt började den 17 mars 2006. Jag var i stallet och började känna mig lite krasslig. Jag var i stallet för att göra ordning hästen inför årets första hopptävling. Jag började känna lite klassiska influensasymptom. Jag började känna mig febrig, hade ont i kroppen och lite sådär. Mamma och jag beslutade oss för att åka hem och fortsätta resterande del av förberedelserna dagen efter. Väl hemma så packade jag ihop mina tävlingskläder. Gick och la mig ganska fort. Tänkte att ja, men jag kanske, bara jag får sova så kanske jag är piggare imorgon bitti. Men så var inte fallet. Under natten så började jag bli allt sämre. Jag började få väldigt hög feber. Började kräkas. Och i princip varje timme som gick så var jag bara sjukare och sjukare. Runt klockan 6 på morgonen så far jag upp och liksom bara kutar runt hemma och feberyrar. Och jag tar till och med skurmoppen och börjar typ dansa med den. Alltså det var, jag var helt borta i huvudet. Det var lite som att någon annan styrde min kropp. Jag började redan då också känna hur mina armar liksom inte riktigt hängde med. De bara fladdrade med så här på kroppen. Sen far jag in på toa och börjar kräkas igen. Och då börjar jag ropa på en kompis som inte jag har sett på kanske ett år. Och då, jag tror att det är då mamma inser att någonting är riktigt fel. Vi måste åka till akuten. Vi åker in till Akademiska sjukhusets barnakut i Ilfart. Väl när jag kommer in där så får vi ett rum. Alltså redan här börjar saker och ting bli ganska suddigt. Jag har bara liksom svaga minnesfragment hur vi kommer in på akuten och det är liksom rörigt och ja, jättesnurrigt i huvudet. Men vi får i alla fall ett rum. Det jag minns är att de undersöker mig, tror jag kanske har tempen i örat och lite sådär. Men det är också väldigt så här suddigt. Jag minns bara massa människor som höll på med mig. Så här. Jag får dropp, vilket jag inte heller minns att jag får. Och jag lägger mig på en säng för att invänta. Jag tar ju prover också, blodprover. Och för att invänta blodprovsvaren då. Ungefär 6 timmar senare, runt 12-tiden, så behöver jag gå på toaletten. Och då, av någon anledning, så råkar mamma dra upp tröjan så att man ser magen. Och då ser man att jag har fått som blåa, svarta fläckar på magen. Mamma ringer på läkaren. Det kommer en läkare. Och hon förstår säkert vad det handlar om. Men vill ändå för säkert skulle ringa på en kollega för att vara 100% säker på vad det gäller. Den andra kollegan kommer in. Och han tittar på mig. Och så säger han bara, upp på britsen för nu är det bråttom. Så de i princip kastar upp mig på en brits, känns det som. Och bara springer till centralintensiven då, på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Jag minns hur liksom korridorerna bara svischade förbi så här när de sprang med mig på båren. Och jag tänkte liksom, alltså vad händer? Vad är det som händer? Det var som att jag inte hade någon kontroll längre på kroppen eller på någonting. För jag var så himla snurrig i huvudet.
Jag minns hur dörrarna liksom bara slogs upp på centralintensiven och det stod ett stort team liksom bara redo att så här hugga tag i mig när jag kom fram. Jag kommer fram, de lägger över mig på en sjukhussäng där på centralintensiven och jag ser liksom bara ett hav nästan av människor som står över mig och bara grejer och donar och jag vet inte riktigt vad de gör, de klädde av mig på en sjukhuskläder och jag minns inte riktigt. Jag får i alla fall en syrgasmask över mun och näsa och då börjar jag bara skrika så här: kommer jag dö, kommer jag dö, kommer jag dö, kommer jag dö? Och ingen svarar. Alla bara står knäpptysta och bara fortsätter med det de ska. Och det är det sista jag minns innan allting liksom fortsätter. Man fick svar på blodprover och det som hade hänt var att jag hade blivit drabbad av en bakterie som heter meningokock. Vilket hade lett till sepsis, alltså septisk chock i hela kroppen, blodförgiftning i hela kroppen. Det här är ett av de absolut allvarligaste tillstånden en människa kan hamna i eller drabbas av. Man börjar att sätta in medicinering i form av antibiotika. Man försöker göra allt för att stoppa infektionen. Man har kontakt med sjukhus runt om i Sverige, till och med utomlands tror jag, för att få råd och hur man ska hantera situationen på bästa sätt för att försöka rädda mig då, liksom, på bästa sätt. De här svarta fläckarna som jag pratade om i början. Det här är jag på bilden då, när jag ligger på intensiven. Och som ni ser här så har ju de här svarta fläckarna spritt sig över hela kroppen. Så bara efter några timmar så var i princip 70% av min kropp täckt utav de här ekymoserna då, som det heter, de svarta blodutgjutningarna. Man försöker som sagt på alla sätt att stoppa infektionen. Men på lördagen kommer jag in på intensiven. På måndagen tar man beslut att göra en fasciotomi. I och med att när man drabbas av en sepsis många gånger så börjar händer och fötter, alltså de delar du har sämst cirkulation i, att i princip dö. De börjar liksom bit för bit att bli svarta, mörkna. Ja, de dör i princip. Så på måndagen, i princip 2 dagar efter jag kommer in, så beslutar man att göra en fasciotomi då. Och det betyder att man skär upp händer och fötter där det är som mest liksom tryck och svullnad och så. Just för att försöka lätta på tryck och kanske eventuellt alltså minska skadan på muskulatur och nerver och sådär. Och i samband med det här så sövs jag även ner. Och man väljer nu också att hålla mig nedsövd i och med att man inser att det kommer komma säkert många ingrepp efter det här ingreppet. Och det här är på måndagen. På tisdagen så blir man tvungen att ta ett akut amputationsbeslut. Man beslutar att amputera benen i underbensnivå, alltså under knäna. Och även vänster arm i armbågsleden. För vänster arm är så pass illa däran. Höger hand är ändå helt okej. Så man beslutar sig för att man ska försöka behålla den så länge som möjligt. För att det kanske skulle kunna ha något grepp kvar att använda sen. När jag kommer tillbaks från den här operationen och har amputerat mina ben och den vänstra armen. Det är i princip det tillfället som kanske är mest kritiskt under hela min tid på sjukhuset. När jag kommer tillbaks så har man på operation lindat benen för dåligt. Alltså lagt om dem för dåligt. Så de börjar läcka mängder av blod. Det blir liksom jätteuppståndelse där på intensiven. Man tänker att nej, men nu går det inte mer. Hon klarar sig inte. Hon kommer inte klara det här. Alltså, kroppen orkar inte mer. Så mamma har berättat för mig att personalen springer ut och hämtar mamma och pappa just för att få in dem ifall att det är mina sista minuter i livet. De kommer in. Mamma har berättat att sängen stod i princip upp och ner för att liksom försöka stoppa blödningen. Allt bara ticka neråt, hjärtslag, puls, allting bara liksom titt neråt hela tiden. Men man får i alla fall bukt på den här blödningen.
Man lägger om det igen och hjärtslag och allting börjar sakta men säkert gå uppåt igen. Jag ligger ungefär på intensiven i 2 veckor. Och under hela den här tiden så svävar jag i princip mellan liv och död hela tiden. Och i och med att man har varit tvungen att, eller i och med alla de här liksom ekymoserna och de här fläckarna som jag har fått på kroppen, så har man varit tvungen att avlägsna väldigt mycket hud. Bland annat på höfter, axlar, armar och sådär. Så man tänker att, att man kanske skulle flytta mig till brännskadeintensiven. Just för att där är man väldigt duktig på såromläggningar. Så att efter ungefär 2 veckor på centralintensiven så beslutar man att flytta mig till BRIVA då, för att fortsätta den här behandlingen. Här är lite bilder från centralintensiven. Min mamma vid min sida. Så väldigt mycket grejer som var inkopplade och så till mig. Men i alla fall, ungefär efter 2 veckor så flyttas jag till BRIVA. Jag har fortfarande min högra hand kvar. Men här på BRIVA så börjar man inse att det kommer inte att gå att rädda den högra handen. Den är som, den har blivit som förkolnad nästan. Det finns inget liv i den överhuvudtaget. Så att den första tiden på BRIVA så väljer man då i alla fall att amputera min högra hand också då. Men där får jag i alla fall behålla armbågen. Och det är en stor fördel. På BRIVA så, i och med att jag har varit nedsövd så länge, så har jag haft en track i halsen för att kunna andas med respiratorn. Och man börjar som sakta här på BRIVA att väcka upp mig. Läget är ändå så pass stabilt att man kan försöka väcka upp mig helt enkelt.